Så, då är det kvar att sy på bindingen. Jag började här uppe. Tänker på man får välja lite var man känner att det är minst klumpigt att skulle skarva ihop den. Så jag valde att ha öppet den biten här och ha skarvat den här. När ni ser på den, så där vi har själva slutändan. Tipset var att man väck upp själva blixtlåset och så satte fast den liksom under själva elastiken. För då viker den sig lite fint där nere i kanten av sig själv, ser ni? Och att man då trycker upp den här kläppen så inte den hamnar med när ni ska sy. Och sen bara lägger ni och syr rakt över. Och då får ni den här lilla småvikningen där, eller vad man ska kalla det. Den är påsydd. Sen viker ni över den till framsidan. Och sätter fast med små klämmor så att den sitter. Så ni ser att ni får den jämnt över kanten. Och att det täcker. Så det gör ni runt hela. Och sen är er lilla förvaringsväska färdig. Och så här blev själva den som skulle ligga emellan här för att skydda era knivar och saxar. Så, jag har mönstret på ena sidan och bara styget på andra. Lycka till!